Tyst. Jag förstår inte varför hon sätter honom så långt. Ha!
upp igen. Ah, han ramlade väl av gungan lite såg det ut. Ja, han ramlade av gungan, så gick han upp på gungan igen. Lars Storck til startnummer 47-87. Anden gennemgang i ring nummer 1, anden gruppe af Gimsi. Kvalifikation, startnummer 87. Undskyld, 87. Yeah.
Om du inte hinner så gör ingenting. Du bara lägger den i tältet. Om du hinner. Ja, snyggt! Bra! Jobba på! Hela vägen nu! Bra! Jobba på! Bra!